Brynäs målvakt Mikael Sundlöv inte har marginalerna med sig, som här exempelvis på lätta uppvärmningen i morse, är han tacksam över att han alltid har ett alldeles speciellt stöd inom räckhåll. Det är nog den största tillgången jag har i Brynäs, som man säger så, som man pratar om. Det är helt suveränt att ha. Nej, Sundlöv pratar inte om tränaren Tommy Sandlin, utan om Brynäs målvakt under storhetstiden på 70-talet, Ville Löfqvist. Den sexfaldige svenska mästaren som idag sköter serveringen i Gavlerinken. För det första har han ju varit med om allt som jag går igenom nu. Har han varit med om 10 gånger mer än vad jag har. Kommer att vara med om då och vad jag har varit med om det hittills. Så han vet liksom allt som händer och liksom allt som jag känner, allt som jag tänker, det vet han utan att jag behöver förklara för honom. Han kan komma till mig ibland och säga saker som jag knappt har hunnit börja tänka på själv. Som liksom jag vet har kommit om ett tag. Kan han komma till mig och diskutera om. Och hjälpen från Löfqvist har gjort Sundlöv till landslagsmålvakt i år. Men det är Robert Skog i Luleå som var i finalseriens huvudfigur. Liksom under matchen så kan det kännas när man, som vi när vi ligger på så pass mycket och vi fan måste göra mål, så får de någon kontring och så gör de mål. Då kan det kännas lite. Och fan, han tar allting och så här släpper in det och liksom. Men egentligen så är det ingenting som stör mig. Det är det inte. Han är värd alla rubriker han får, för han har varit duktig. Du var enormt hetlevrad som målvakt. Eller är kanske, jag vet inte. Hur ser du själv på det nu? Nu tycker jag att jag har lugnat ner mig betydligt gentemot för det var kanske för som värst för 2-3 år sedan. Nu är det klart mycket bättre. Det, dels för att jag pratar ganska mycket om det, för att motståndarna har försökt att utnyttja det kanske. För att få mig i balans och att det ska bli på lite. Vilket sätt då? Ja, det kanske blir det lilla extra slaget eller de liksom försöker tugga lite så att det ska bli någonting då. Nu har vi har pratat ganska mycket om det mesta jag pratar med Ville Löfqvist om det. Så jag tycker att vi har försökt att vänta till våran fördel istället, att man ja, skiter i det istället. Sundlöv efterlyste en bra start i matchen men fick inleda med att släppa 0-1 bakom sig. Här, en stund senare, är Mika Nieminen igenom. Men Sundlöv är mer än tänd. Svett, blod och Brynäs var med från start den här gången.